med i den här tävlingen. Två svenskor, två finskor och två norskor. Och av dem så var det finskorna som gick vidare till semifinalen, där alltså Kuistinen är en av dem. Och så på bana 4, storfavoriten Kendall Williams. Snabbast i försöken med 13.00. 3 tiondelar före näst snabbaste tjej. Och det här är en tjej som har möjlighet att sätta juniorvärldsrekord. Faktiskt kanske redan i det här loppet. Men det kan hänga lite på vinden i så fall. Det blåser ju lite för mycket i det första hitet. Så har vi Girard Mondoloni, fransyskan, som också ska kunna vara med och kriga om en finalplats. Hon har det näst bästa årsbästa i det här fältet. Ja, 6 nordbor alltså med i tävlingen och 2 finskor vidare till semifinal. Och vi ska ju säga det är Kuistinen som springer i det här heatet. Hon gick vidare på tid till semifinal. 13.88 noterade hon i semifinalen. Ska hålla rätt på finskorna här. Och om Kuistinen lyckas ta sig till final, då gör hon en fantastisk prestation. Då måste hon sänka sig mycket. Bana 4 alltså, Kendall Williams. Ett mycket kontrollerat lopp av amerikanska som rinner ifrån lite på slutet och säkert tar sig mål på 12.99. Ja, nu blåste det ännu mer.